Dingeling, ding, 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 ding. Hej och hå, är lite underbart att lyssna på Riskradion. Och sådan gitarronani som det var i slutet på den här låten, så undrar jag vilket skinn det var han sjöng om er. Riskradion har läst en undersökning från Statistiska centralbyrån som hävdar att svenska folket inte behärskar låneord. Vi gjorde slag i saken och gav oss ut på stan för att höra vad mannen på gatan anser. Ja, jag står här med mannen på gatan idag vid namn Rune Bergström. Vad anser du om Statistiska centralbyrån? Jag ska säga dig att de där politruckerna på Statistiska stencilbyrån, de är helt inkontinenta och bedöma den saken. Och i varje fall så importerar inte statisterna på mig. Jag tror att de flesta svenskar, liksom jag själv, är bra mycket koapulentare än Sataniska analbyråns diplomater. Ja, du menar naturligtvis kompetentare än Statistiska centralbyråns... Ja, det ser du själv. Folk har för stor respit för myndigheterna bara för att de själva är botten av harakirin. Men de tänker jävla inte på att myndigheterna knappt kan föra en vettig diagnos med vanligt folk som du och jag. Jag har aldrig fattat varför man ska kröka röv för en massa chefer som har sprungit på flotta konkurser och lät sig inseminera. Men sånt tänker folk jävla inte på. Och varför ska man använda en massa jävla låneord när det finns en inhemsk och relevant vokabulär? Och i mediumsamhället också, där allt sprids med masturbation. Ja, tack så mycket. Ta bara ett sånt ord som impertinent. Varför ska man svänga sig med sånt när man menar en som kissar på sig? Eller när man snackar om folk som har problem med bomberna i munnen och säger att de lider av vaginal orgasm? Nej, du jävla, det har gått inversion i låneordandet. Det blir ju omöjligt att dissekera på en sekretnivå. Man måste ju i alla fall ha ett grundrecept innan man börjar gå från hypotenusa till teologi. Annars så rasar ju hela den konvexa stuckaturen samman. Politikerna, de är bara toppen av isbiten. Det finns otaliga exempel på att folk överskrider sin kollekt. Ja, ni menar överskatta sig. Ja, är du så jävla bra själv då? Stå inte där och ambulera på mig. Sköt du dina egna revärer istället för att komma med en massa lårklyverier. Hårklyverier. Du, jag ska säga dig att du kan gå och kratta pupillen någon annanstans istället för att stå här och bedriva terrier. Jävla agronomkleptoman. Du är säkert en sån där som ondulerar bara du ser en ordbok. Sådana som du skulle lobotomera så att få tvångslyssna på Brezhnevs gamla tal i polisbyrån. Politbyrån. Tack för ordet.